Ännu en vänsterpartist ger sig nu in i striden om partiledarposten. Det är 37-åriga Rossana Dinamarca som nu är vice ordförande i Vänstern och partiets skolpolitiska talesperson. Det finns ett starkt behov av en stark vänster. Vi har ett samhälle där klassklyftorna ökar och orättvisorna också. Och i kölvattnet av det också rasismen. Varför ska den som vill förnya Vänsterpartiet välja dig som är så förknippad med den nuvarande ledningen? Jag tror att vi också ska komma ihåg att man får en annan profil på Vänsterpartiet med en ny ledare. Och vi har tappat under senare val framförallt de grupper som vi vill vara starka bland. Och det är invandrade, det är unga, det är kvinnor. Det kommer inte hjälpa att det är bara en partiledare som har den profilen såklart. Men att vi är de vi säger oss representera. Och det tycker jag vi har misslyckats med. Och vilket är det viktigaste du vill göra för att förändra själva politiken då? Förutom att du är en annan person. Det viktiga där tycker jag är att vi tar tag i våran politikutveckling. Och jag vill stärka våran feministiska profil. Ledarbytet inom Vänsterpartiet. Hela fyra kandidater har ju anmält sig intresserade av att ta över rodret efter Lars Ohly. Och nu hårdnar kampen när kandidaterna ska ges ut på turné för att övertyga sina partikamrater om sin egen lämplighet. Jag vill att vi förändrar våran profil. Jag vill se en generationsväxling. Jag tycker det är ett problem att den bilden av vänsterpartisten i våra demokratiskt valda organ är en vit man över 50. Snowball led the other animals in organizing a new society, which they now named Animal Farm. So that all might see and agree, the laws of Animal Farm were inscribed in a prominent place, to be remembered and obeyed forever. No animal shall sleep in a bed. No animal shall drink alcohol. Four legs good, two legs bad. Wings count as legs. Another animal. All animals are equal. Four legs good, two legs bad.